Konstnären Mercedes Morat, född 1981 och som är verksam i Skara, ställer just nu ut på Galleri Mats Bergman i Karlstad. Hennes verk består av möbelkonst och tavlor i en speciell teknik som kallas verreglomisé. Där målar hon på baksidan av glas och blandar in ädla metaller såsom 24 karats guld. Utställning på Galleri Mats Bergman här i Karlstad. Har du varit här tidigare? Aldrig varit här tidigare. Det är första gången jag ställer ut i Värmland överhuvudtaget. Så att jag är jätteglad för att vara här. Och det ska bli jättespännande att ställa ut hos Mats och träffa Karlstadborna. Ser jag verkligen fram emot. Du har lite speciell teknik. Berätta för det. Berätta om det. Jag arbetar inom två olika områden. Jag arbetar med möbelkonst där varje möbel är helt unik. Och sedan så är det verreglomisé som är en fransk benämning för spegelvänd förgyllning och måleri på glas. Så jag står på baksidan av genomskinligt glas och målar spegelvänt. Och sen polerar jag in ädla metaller som 24 karats guld och vitguld. Det kan även vara koppar eller pärlemor. Och alla de här olika materialen tillsammans med glaset gör att målningarna förändrar sig från morgon till kväll beroende på det naturliga ljuset i rummet. Så de är ganska värdefulla om det är guld? Ja, det är ädla metaller, det är det. Och det är spännande också att arbeta just i den här tekniken för att vi är väldigt få i världen som arbetar med det inom modern konst. Mm. Och det är mycket guld som sagt och det är starka färger. Kontraster. Och det är ju även i min möbelkonst också så är det mycket kontraster. Och jag tror att det är också lite det som jag går igång på och tycker att vi behöver mer i Sverige är starka färger och kontraster. När du har vernissage och utställningar, vad säger publiken? Vad tycker de om dina verk? Det är jättekul för att många av besökarna tycker att det är annorlunda och någonting som de inte har sett tidigare. Just verreglomisé som är så ovanligt och även möbelkonsten där man kombinerar stilepåken rokoko tillsammans med moderna häftiga tyger gör att det blir fräcka kontraster och passar in i både traditionella och moderna hem. Mm. Hur kommer det sig att du jobbar både med möbler och tavlor då? Jag startade med, eller jag utbildade mig inom hantverken, förgyllning, dekor, måleri och tapetsering på Hantverksakademin för att arbeta med just möbelkonst. Men sen började jag även under tiden att experimentera med ädla metaller på glas och upptäckte ju att det finns ju fantastiska effekter i det. Så började jag göra mina första målningar och varit självlärd upp till 2 år. Och sen så vidareutbildade jag mig i England inom verreglomisé. Och jag är jätteglad över att jag har båda de benen att stå på. För att med möblerna så jobbar jag med mycket med kroppen och inredning och designtänket. Medan glasmåleriet är väldigt emotionellt och då jobbar jag med den känslomässiga biten. Kan du förklara lite mer ingående, hur fungerar det när du gör de här, blandar in de här metallerna i glaskonsten? Mm. Jag börjar med att jag utgår ifrån en genomskinlig glasskiva. Sen börjar jag måla spegelvänt och det första jag gör är att jag målar alla små detaljer som egentligen är ytterst. Och sen arbetar jag mig bakåt. Och det allra sista momentet jag gör det är att jag lägger bakgrunden och då blir det helt mörkt där jag står och motivet framträder på den här sidan. Mellan de lagren så polerar jag in de här ädla metallerna och även pärlemor till exempel.